spelar ingen roll, jag kan ta någon annans. Kommer att jobba med proteor som är en ganska så exotisk blomma förvisso, men den har den formen och färgen som passar till det här. Vi har hängamarantus, vi har tistlar, vi har nerine, höstlöv, lärkkvistar, nejlikor, ja. Kanske mellan 30 och 50 olika blommor och blad. Och då i kombination med ganska mycket mossa och grenar och så som sagt. Och vi kommer nu att jobba ungefär, tror jag, med 7-8 tusen skälkar kan man väl säga att vi kommer att sticka. Vi kommer att dekorera hela scenen. Det kommer att bli ungefär 140 meter blomsterdekorationer. Den kommer vara uppbyggd, ser man den uppifrån så är den i form av ett kors. Vi bygger konstruktioner runt om korset med höga blommor, låga blommor. Vi har då en planka i botten som vi har plastat in och därpå är det oasis. Och sen så har vi klätt in allting i mossa och därpå satt på liksom blommor och löv och gräs och allting som vi har. Därefter kommer allting tas till arenan där dekorationen ska stå. Och på söndag är tanken att vi ska liksom lasta upp allting på plats. Men typ, ja. Ja. Så ja. Vad måste man tänka på för att det ska hålla sig hela vägen till måndag tisdag? Att allting är vattnat, att oasisen är blöt från början, att allting är gjort grundligt från start och sen att det förvaras svalt och fuktigt. Och sen gissar jag att Säpo kommer och kontrollerar blommorna när de kommer på plats på söndag morgon klockan 7. Är det här det största uppdraget ni har fått? Nej, det får jag nu ändå säga. Vi har faktiskt dekorerat till kungen och vi har gjort Eurovision och sådär. Men det här är ju ändå det största som man märker liksom är mest runt omkring. Att folk är väldigt intresserade och det känns stort, det gör det absolut.